I den här uppgiften så har jag 5 stycken räta linjer och jag ska undersöka vilka av linjerna som är inbördes parallella och vinkelräta. Och jag börjar med att skriva om de här 6 stycken linjerna så att de är på y lika med kx plus m-format så att jag kan bestämma hur stor lutningen de här linjerna har. För det är med hjälp av lutningen som jag kan bestämma och avgöra om de är parallella och om de är vinkelräta. 2 stycken parallella linjer har samma lutning och 2 stycken vinkelräta linjer, där är lutningen för den ena linjen multiplicerat med lutningen för den andra linjen lika med minus 1. Så jag tittar här nu och på linje 1, den är ju redan skriven på y lika med kx plus m-formen. Så i första fallet här så får jag att k-värdet lika med 4. I andra fallet så måste jag skriva om uttrycket för att få det på y lika med kx plus m-formatet. Så det jag gör är att jag subtraherar 4x och adderar 5 så att jag får y är lika med minus 4x plus 5. Och siffran före x-värdet, det är ju det som är min lutning. Så k-värdet här är lika med minus 4. I nästa fall så tar jag och flyttar över minus 1,3y på andra sidan. Så jag får 5,2x är lika med 1,3y. Sen dividerar jag båda led med 1,3. Så då får jag att y är lika med 4. Nu ska vi se. 4 stycken x. Sådär. Jag dividerar med 1,3 och så sen så byter jag plats på de här termerna bara. Så då kan jag utifrån det bestämma k-värdet. Och k-värdet är ju då 4. Linje 4 här nu så flyttar jag över x på andra sidan så jag får 4 stycken y är lika med x. Dividerar med 4 på båda sidor så får jag det att y är detsamma som 0,25x. Så k-värdet är lika med 0,25. Sedan ser jag då på linje 5. Här så byter jag bara plats på de här 2 termerna så jag får att y är lika med 3. Förlåt, vi skulle byta plats på de där. Och då fick jag att minus 0,25x plus 3. K-värdet är ju då minus 0,25 där. Och på sista så tar jag och flyttar över 4x på andra sidan, byter tecken. Så jag får att y är lika med minus 4x plus 8. Och då får jag ett k-värde här som är minus 4. Och då så i A, parallella linjer. Parallella linjer har samma k-värde. Så jag ser det att L1 och L3, de är parallella. L1 och L3 parallella. Och jag ser även att L2 och L6 är parallella. Så jag skriver att L2 och L6 är också parallella. Sedan så hittar jag inga fler parallella linjer. Den här lutningen är ju plus 0,25 och den här lutningen är minus 0,25 så de lutar inte lika mycket. Sedan ser jag då i B, då ska jag bestämma de som är vinkelräta. Och vinkelräta linjer, där har jag ju att lutningen för första linjen multiplicerat med lutningen för andra linjen, det ska vara minus 1. Så det jag tittar då på, det är alltså 2 stycken k-värden som när jag multiplicerar dem med varandra så ska det bli minus 1.
Så det ena k-värdet måste ju då vara positivt och det andra k-värdet måste vara negativt. Jag kan inte hitta två vinkelräta linjer där båda lutningarna är positiva eller båda lutningarna negativa. Så om jag tittar här på linje 1 så har den lutningen plus 4. Och om jag multiplicerar den lutningen med lutningen för L5 som är minus 0,25. 4 multiplicerat med minus 0,25, det blir ju minus 1. Så L1 och L5, de är vinkelräta med varandra. Sedan ser jag den här linjen L2 har lutningen minus 4. Om jag multiplicerar med lutningen för L4 som är 0,25 så får jag också minus 1. Så L2 och L4. Sådär. Sedan ser jag på trean. Den är plus 4 och den är då vinkelrät mot L5. Så L3 och L5. Sådär, de är vinkelräta. Och det är ganska naturligt, om ni ser här så ser ni det att L1 och L3 är båda vinkelräta mot L5. Och vi visste ju det att L1 och L3 de är parallella, så att det är inte så konstigt att om den här linjen eller om den här linjen L1 är vinkelrät mot L5, ja, då måste L3 också vara vinkelrät mot L5. Så sen så ser vi på nästa alternativ. Det är faktiskt att ta L4, linje 4 och den här linjen, linjen 6, L6. För 0,25 multiplicerat med minus 4, det är detsamma som minus 1. Och då har jag fått alla de vinkelräta alternativen.